Hej och välkomna till Adams gitarrhörna, eller G-mans gitarrfix. För det var ju min tanke med den här videon, det var faktiskt att göra en serie hur man kan få billiga gitarrer att låta väldigt bra. Och det är lite extra roligt idag, för jag har köpt en sån crappy gitarr. Och kan jag nu få den att låta bra med de trixerna och det som jag har lärt mig, så kan det ju faktiskt vara så att jag kan hjälpa andra som vill spela gitarr men känner att det är för dyrt. Och gå och köpa sig en jättefin gitarr, ja, men det kostar pengar. Men idag går det ju faktiskt att köpa billiga gitarrer, de här Asian made, made in Asian, Kina gitarrer. Men många gånger så är det bra material i dem, men de är helt fel hopsatta. Och det är där man kan göra det här efter eget huvud. Så det är min tanke. Gå igenom och lära ut hur man faktiskt kan justera stränghöjd. Vad är för komponenter man kanske bör titta på och byta ut. Överhuvudtaget att få en sån gitarr spelbar. Och vad kostar det? Även lite grann kring pedaler, effektpedaler, för det är alltid roligt med effektpedaler, pedaler. Och det behöver inte heller kosta så mycket, för det kostar väldigt mycket om man ska köpa kvalitetsgrejer. Därför kan det vara väldigt intressant att måste jag köpa kvalitetsgrejer? Jag vill hävda nej. Måste jag köpa en jättedyr gitarr? Nej. Kan jag köpa en billig gitarr och lära mig att spela på den? Och då pratar vi under 1000 spänn här. Långt under 1000 spänn. För det går ju att köpa en Kina-gitarr för 1000 spänn. Och lära sig att spela gitarr på. Men det kommer inte att vara skön. Det kommer ju inte heller att vara ute efter dina preferenser. Eller mina, whatever. Så att här finns det ju mycket att göra. Men många i grund och botten är helt okej faktiskt. Så det är vad jag vill ha gjort med det här. Om vi börjar med den första gitarren jag köpte. Och den köpte jag ju enkom på grund av att jag gillade färgen. Kina-gitarr, kord. Har lönnhals. Har rosewood fingerboard. Och som sagt, billiga mickar och billigt stall och lite annat. Och definitivt det första man bör tänka på för att få en riktigt schysst gitarr. För det här är ju en stora skillnad om man tittar på gitarrer. Det är ju halsstallet. Plast. Så det gör ju att många gånger så fastnar ju strängarna i de här. Och det gör att de stämmer om sig väldigt lätt. Det ska ju vara ben eller horn. Och framförallt också bredare. Inte så här smalt. Men det var anledningen till att jag varit intresserad av den här gitarren. För det är 30 år sedan jag spelade gitarr och jag har varit sugen på att börja igen. Men jag tänker att jag vill inte lägga ut pengar. Den här gav jag 350 kronor för. Och jag har varit så jäkla imponerad av gitarren för 350 kronor. Så jag tänkte att den här ska jag göra i ordning. För det finns vissa saker direkt som jag märkte. Det var ju stränghöjden. Så man börjar ju givetvis med att sänka bakre stallet. Fortfarande, även fast det är sänkt mer eller mindre max, så är det fortfarande väldigt hög stränghöjd. Den stämmer om sig lite grann för ofta. För jag har haft schysstare gitarrer. Och de stämde inte om sig så här mycket. Men den låter bra. För mikrofonerna i mångt och mycket är inte det som gör ljudet i slutändan. Även om det är de som tar upp ljudet, så självklart har de en viss påverkan. Men det är ju förstärkaren och pedaler, det är ju det som gör ljudet. Och även om man känner på de här halsarna, så är ju banden, de känns. Och det vill man inte på en skön spelande gitarr. Då vill man inte att banden ska kännas. Så det ska vi fila till och kolla upp. Jag kommer att byta ut halsstallet. Jag har redan köpt
Och det här är ju djurben eller horn. Och har ju mycket grövre diameter också. Thorman säljer det här. Absolut inte sponsrad eller någonting, utan vi får se om det är bra eller inte, eller om det gör någon stor skillnad. Så den här gitarren gjorde att jag började känna att det skulle vara skitkul att faktiskt göra ordning den här till, ja, den dyraste gitarren jag hade, det var ju en Jackson. Floyd Rose, hela kör, helt underbar hals. Så jag vet ju. Jag vet ju hur det ska spela och kännas. Men annars, grunden är bra det här. Och det här i princip skulle ju vem som helst kunna köpa och börja lära sig spela gitarr. Det pratar alltså 350 spänn. Och det är också någonting vi kan titta på, att ja, men hur hittar jag en sån här gitarr för 350 spänn? Jo då, det kan jag tala om. Så det var det. Jag kommer även att byta micka på den och lite annat bara för skojs skull. För det, när man har i de pengarna och märker att det är ju faktiskt bra. Så det är värt att lägga ut en krona. Jag köpte den här då. Och den här köpte jag ju i mångt och mycket bara för det här då. För det här är verkligen en crappig, inget namn gitarr. Den här gav jag 300 för. Men den här är definitivt i sämre skick än den första för 350. Så att här kan man säga att jag betalade mer. Men det är bara för att jag kände att här kan vara otroligt intressant. Går det att fixa det här? Då blir jag lite imponerad själv. För här är banden. Det är helt galet. Men där. Lövhals. Rosewood, fingerboard. Och sådär. Så jag tänkte, ja. Och det finns otroligt mycket billiga delar till de här att beställa och köpa. Och många gånger för att få de här bra, bland det första man vill göra, det är faktiskt att byta det bakre stallet. För det är otroligt tunt och ja, det är bara fel. Det går inte att få det riktigt bra om man vill använda mycket svajan. Men halsen på den här, och om vi pratar stränghöjd, är helt sinnessjuk. Den har ingen backbow eller bakböjd hals. Det är bra. Den ska ju vara lite konkav uppåt. Men man vill ju också lägga en linjal på halsen, och det är också för att kunna få alla banderna i jämnhöjd. Så en sak som är väldigt viktig när man börjar komma in på det är ju att justeringsstången i halsen fungerar. Och det kan ju vara svårt att faktiskt veta. Så det är ju någonting jag kommer att testa på den här, så att faktiskt halsen rör sig när man använder justerstången. Annars vanliga saker med, som är billigt på de här och som ofta gör att de blir omstämda, det är ju stämskruvarna. Det är ju ingen kvalitet i dem. Men jag tror inte de påverkar så himla mycket som de här extremt smala halsstallen och som är gjorda i plast. De är ju också, även om den här är lite bättre, men de är lite djupa. De är lite för djupa. Så att det här, och den här är jag nästan lite sugen på med se och faktiskt helt modda om. Både vad det gäller färg och göra en egen design. Och även göra egna namn på dem. För det är ju också någon sån här sak som gör att man inte tycker det är roligt att spela på en icke-namn gitarr. Eller den heter Chord eller vad de nu än heter. Så där tänkte jag också visa hur man kan göra ett eget namn
För jag menar, har man ändå lagt ner tid och själ och inte för många hundralappar på att få den spelbar efter mitt tycke, så skulle man känna sig lite stolt att ha sitt eget namn om något slag, smeknamn, på den. Så det kan jag visa hur man gör. Så att det här är vad jag tänkte jag skulle försöka lära ut och visa. Att för väldigt billiga pengar så kan man få många timmars skoj. Och dessutom lära sig väldigt mycket om gitarrer och hur man faktiskt fixar till dem. Om vi tittar på vad jag har för utrustning utöver gitarren, så har jag en förstärkare som är mixerbord. Den heter DJ 200. Ett mixerbord kostar 3000 nytt. Jag hittade begagnat för 1000. Låter faktiskt jättebra. Dubbla högtalare, 200 watt. PA-anläggning med mixerbord, 6 kanals. Blåtand. Så det går att koppla in mycket och spela efter också om man vill. Men för att sitta hemma, faktiskt riktigt bra. Och sen har jag även köpt effektpedal, för det var ju någonting jag letade efter och hittade. Som sagt, det går att hitta bra grejer till väldigt bra pengar. Så det är vad jag tänkte att jag skulle göra. Jag kommer ju inte och lära ut hur man spelar gitarr. För jag har inte spelat på 30 år, så att jag håller på och lär mig igen. Så ni kommer få höra det, tyvärr lite grann. Ni får tåla mig med mig där. Men, så det var jag tänkte göra. Så om det är så att ni gillar det här jag tänker göra, så tycker jag att ni trycker på den där like-knappen. Så ska jag peta ut videos här när jag plockar isär och fixar till gitarrer. Kommer att bli bättre bilder och kvaliteter med. Nu är det här en första introvideo, så lägg inte så mycket vikt vid det. Det kommer att bli bättre. Så att välkomna till Milla hörna. Så ska vi se om vi kan ha lite kul tillsammans. Tack och hej!